Uppgift uh, 10. En andragradsfunktion beskrivs med formen y är lika med x upp till 2 minus 6x plus 5. Bestäm algebra algebraisk funktionens nollställe, minimipunkt. Uh, Kanske ni har undrat varför de vill ha minimipunkt. Därför att den som är äh, koefficient för x upp till 2 är positiv. Så när det är positiv, där ser ut så här lite glad, så har man den där punkten. Eh, ja, ska vi titta. Algebraisk skulle jag göra först så a, oh, ställe. det betyder att y är lika med noll. När man pratar om nollställen, så y är lika med noll. Och då om det är en eller funktion, undergrädsfunktion, Antingen vi har en nollställe, två nollställen eller ingen alls. Okej, okay. så ska vi titta här nu då. upp till 2 minus 6x plus 5 är lika med 0. Det är det. pq säger så här. Naturligtvis ni kan lösa på annat sätt också. Men pq använder jag här. Så ser så här. x är lika med... Jag skulle skriva här också p är lika med negativ 6 och sen q är 5. x är lika med negativ p dividerat med 2 plus minus rutan ur. Eh, p dividerat med 2 i kvadrat minus q. Så har jag negativ och sen jag har negativ p. Vi har dividerat med 2 plus minus roten ur av negativt 6 dividerat med 2 i kvadrat minus 5. Då har vi negativ negativt. Eh, det positiva är positiv 2, 6 dividerat med 2 är 3. Det blir positiv 3. Och sen positiv 3 upphöjt till 2, eller inte positiv 3, negativ 3 upphöjt till 2 är positiv 9. Minus, 4, minus 5, min hjärna har räknat redan. Kanske ni antar, ni vet redan. 3 positiv negativ, roten ur 4, så har vi x är lika med 3 plus minus 2. Så x av 1 är lika med 3 plus 2 är lika med 5 och x av 2 är lika med 3 minus 2 det vill säga 1. Då har vi två nollställen. Det var positivt också. Ordet det nollställen är, är plural så vi har fått två så det är plural mer än 1. B-frågan nu då. Vi skulle kunna ta en annan penna. Jag vet inte om det funkar med... Ja, det funkar kanske med mörker. En annan penna, B. Minimipunkt. Minimipunkt är hela tiden x är lika med a. Hela tiden. Ah, nej, förlåt. Ja. Det är x är lika med A, men i det här fallet det är negativ P dividerat med 2 hela tiden. Och det har vi räknat redan, det är positivt 3. Den och den och den de, de, dessa är symmetrilinje. Varför måste du räkna Jo, Därför att symmetrilinjen befinner sig i, går igenom minimipunkt. Så det är jätteviktigt att ni måste kunna räkna symmetrilinjen. Därför att om ni kan symmetrilinjen, har du x där som är tre, det är bara y som fattas. Och var hittar vi i? Jo, vi har en funktion som heter så här x upphöjt till 2 minus 6 x plus 5. Då har vi x med 3. Då har vi 3 opj till 2 minus 6 multiplicer med 3. Oui, multiplicer med 3 plus 5. Så har vi 9 minus 18 är negativ 9 plus 5 är negativ 4. Så vår minimi punkt. Min, min, min punkt är tre och negativ fyra. Och det skulle vilja kontrollera den grafiskt, så om ni får min... Hoppas jag, min skärm där. Ja, ni får min skärm. Jag eh, skulle göra det större till och med så att ni ser på riktigt. Även om det är liten skärm ni kommer att använda sen i, när ni tittar på den här. Eh, men nu skulle jag titta grafiskt. Så, so, X och 2. Minus 6x plus 5. Draw. Som ni ser nu ser det ut så. So, om vi kan ta Windows. Ja, ah, det spelar ingen roll. Vi kan göra mindre. Allt. Så där är den, som ni ser här. Inne, alla. Vad skulle vi räkna? Eh, nollställen, så G-solv. Och tittar man på rot. F1. Och då har man x som, 1 som är lika med 1. Eller vi hade skrivit x som 2 där. Och en till x som är Fem. Det vill säga i är lika med noll som vi har sagt innan. Okej, okay, minimipunkt. Minimipunkt säger så här, g sol Och sen tar vi min, f3. Som ni ser här. Alltså 3 och negativ 4 hoppas jag att jag ser det. Jag gör så, så att ni ser. Okej, okay, bra. G -sol, min. Så den där punkten är 3 och negativ 4, i är negativ 4, då hade vi rätt i.